Erik Saade har dykt upp på Disney Channel i flera år. Han har träffat stjärnorna på röda mattan. Han har letat talang i My Camp Rock. Han har firat jul. I'm a taxi driver. Och hjälpt till att förbättra miljön i Friends for Change. Och nu säger lycka till Erik när han representerar Sverige i Eurovision 2011. Ciao!